Hej kompisar och välkomna till ett nytt avsnitt av Skitfiske. Vi är ute på en varm vinter idag. Väldigt soligt och ska bli första plusgraden på väldigt länge, vilket innebär att vi kan ismeta lite gädda. Varför vi inte har ismeta så mycket gädda? Det är för att vi värnar lite om fisken liksom. Är det för kallt så blir det jobbigt för gädden. Ögonen fryser igen och så vidare. Så nu kan vi äntligen göra det. Idag ser jag ute med Frida, David och Lukas. Så det är vi fyra. Så är jag faktiskt farsan med här i bakgrunden som håller på att fiska med sina små också. Förhoppningsvis så är det någon fisk som luras upp. Det ska bli spännande. Det ska bli en jäkla skön dag i alla fall. Blåser ingenting. Varmt och gött. Nu kör vi hörni. Det är på gång. Nu, spring. Nej, släppte den! Den släpper alltid ner på land. Jag kollar ifall murten är kvar. Nej, det är den inte. Den fick fisken. Ja, det var tråkigt. Ja, det sög ju. Måste vänta till. Skicka på något fint mothugg nu då. Spottar den? Ja. Han kommer igen. Ganska många gör så som har spottat än så länge. Men de är lite linniga. Är de. Vi kämpar vidare. Är den på eller? Ja. Heja Lucke. Jättebra eller? Ja. Det låter fint. En gädda i alla fall. Nice. Dagen för fredag. Yes. Lite men naggande god. Vi släpper tillbaka den direkt. Nice. Bra jobbat. Nice. Ah, yes! Jag tror du gjorde bort det som sa nej till den här. Varsågod. Tack. Jag kommer här. En liten snipe. Men ack så viktig. Välkommen upp får vi säga. Ja. Aj. Det är bra. Så. Aj. Aj, aj. Så. Oj, det var en blodig. Oj, han blödde vi. Släpper tillbaka lite snabbt. Snyggt jobbat! Äntligen! Vad vill du ha, Lukas? Jag har ett bröd till dig här. Lägg på. En kurv i solen. Fint. Där sitter du. Är det stor? Nej, inte jättestor. 7, 8, 12. Nej. Den just, den just. Upp man. Nice! En liten gösjäkel som small på. Det var jättelänge sedan jag fångade gös. Jag tappade en sist nu här tillsammans, men det fin godkänd gös som ska få hänga med hem faktiskt. Och lite gösfilé. Så kan panera och sånt. Det är jättegott att äta gös. Får hoppas att det blir som smäller på så småningom. Ska vi fortsätta fiska. Mitt i lunchen så kommer den här. Nu måste du dra åt spärren bara. Precis. Och så sätter man trygg. Har den eller? Ja. Nice! Den släpp! Nej. Jag ser det! Vad var det för något då? En gädda. Var det en gädda? Alltså den släppte precis här i hålet. Jag var precis på väg att dra upp den. Såg du att de gör också eller? Nej, jag såg att det är
Det var en gädda. I'm totally sure. Typ Davids storlek. Okej, okay. Ner med ner då. Nu händer det saker under, det är dubbelhugg. Lång och fin. Vad lugna sig. Han håller på där vid dig. Jag vickade spöra toppen. Ja. Jajamän, nu! Jävlar nyter det lite skit. Sitter den? Jo. Den sitter. En liten skit. Lite. Jag ska racka. Är den så liten verkligen? Ja, kanske finare än vad jag tror. Ja, du blir nervös här. Håller du på då för kameran? Ja. Jag vill inte sabba. Om till pappa. Fan, men nu var han stånka på bra. Vad helvete. Hallå. Puh, nu börjar jag också bli nervös. Är det så? Oj, det är en stor gädda. Är det en gädda? Ja. Fan, den, så den är rätt stor. Ja, men då är det inte så jävla farligt här. Nej, men ni vill ha den på film? Ja. Uff, fan, är grov. Ja, den är stadig. 5-6 kanske. Woho, den här vill inte upp. Nu är det bara tumman, David. Jaha, måste ner med hela armen också. Där kommer huvudet. Ah, det är så stor var det inte. Akta sig inte, det hänger ut någon extra tre krok där. Ja, precis. Där. Ja, han var ju fin. Fin avslut. Ja, fan, 2 meter djup tog han på, det är lite ovanligt. Ja, det är en krok där. Ja, ta den där lite försiktigt. Så. Jag ska försöka få den i fingret på kroken. Ska du ha stingfull? Så. Ja, käken var gött. Lite blutig. Jäkla fin han var. Snyggt. Så, fick du bra bild på den här ledaren? Det blir dags att rösa hemåt. Så innan vi säger hejdå för det här avsnittet så tänkte jag att jag ska visa er vad ni kan göra för gott med just där hemma i stekpannan. Så vi kör från det här till det här. Det här är 2 jättefina gösfiléer. Fick ihop 4 stycken. Så nu ska vi göra panerad gös med stekt potatis och remouladsås. Så nu ska vi vända runt dem här lite ströbröd, ägg och så vidare för att få den här fina ytan. Det här är väldigt sällan som jag faktiskt brukar ta med mig fisk hem. Utan det är typ regnbågen när man är i potentikvatten och sånt. Men gösen, den ligger väldigt farligt till för den är så god att äta. Vi ska se snart på själva slutprodukten. Och där hör ni har vi alltså färdiga måltiden. Panerad gös med stekt potatis, remouladsås och lite grönsaker. Läskiga grönsaker. Tack för att ni har följt med på det här avsnittet också. Vi uppskattar verkligen att ni kollar. Det betyder jättemycket för oss. Och tycker ni om den här typen av video så får ni gärna tumma upp. Prenumerera på kanalen såklart. Nu ska vi hugga in. Tills nästa gång hörni. Ut och fiska.